Och då kommer de och visar bilder på, vill du ha så visar de nya bilder på andra killar. Här har du andra pojkvänner som skulle stötta ditt beslut. Då säger vi hej och välkomna till Fråga Magda, the fredags special edition med Filippa Flod som vanligt, men också extra eminent besök av vår kollega Elin Wiker. Vilken ära att få vara här. Ja, det är jätteroligt. Du är vår första livegäst. Vi är alldeles pirriga över detta. Och anledningen till att vi gör en fredagsspecial här, det här är ju ett unikt formatöverbryggande tillfälle där vi ska reda ut begrepp och koncept som tydligen florerar väldigt mycket hos Gen Z, unga vuxna idag. Och jag är här då och representant för generationen som inte växte upp med smartphone, som kanske ställer sig lite frågande till vissa av de här fenomenen. Men anledningen till att vi ska prata om det här är för att jag är genuint nyfiken, men också för att Elin, du som är expert i börslunch. Du ser ju på nära håll vad som händer med börsbolagen, och faktum är att hur unga väljer att konsumera och vad som trendar, det får ju effekter på din värld. Precis, och jag tycker att du säger det så bra att man behöver liksom gifta olika världar med de unga och de äldre för att försöka förstå vad som händer. Jag tror det är väldigt viktigt för börsbolagen att de förstår vad som trendar och varför, och hur det kan påverka bolagen på längre sikt också. Inte bara nu att det är någon trend, utan vad som faktiskt kan hålla i sig. Exakt. Verkligen. Och frågan är då, vad är det som håller i sig? Jag har ingen aning. Men därför är ju ni experter här. Och jag vill inleda raskt med det första ämnet, som är någonting som jag hörde dig nämna i ett avsnitt av Börslunch bara häromdagen kring konsumenttjänstbolag. Du pratade om the dupe economy. Och då tänkte jag så här, gud vad spännande. Berätta om det. Men det handlar ju om att de yngre och den yngre generationen liksom, den känner inte längre skam kring att köpa kopior. Dupe står ju för duplicate, det är ett liksom förkortning av det ordet. Och man kan ju då lägga ihop att det handlar om att man köper kopior på kanske dyrare saker, men man kanske inte har råd med det, och vi börjar prioritera istället att det är kvalitet till som är prisvärt än att man nödvändigtvis bara köper ett varumärke rent av. Aha. Men och vad pratar vi då? Pratar vi klädmärken? Så jag tänker att det kan vara allt från kläder till smink till hudvård. Alltså det finns ju mycket liksom så här, brukar du använda det här svindyra schampot? Köp det här istället, det har samma ingredienser. Eller liksom, så att jag tänker att det rör sig typ överallt. Alltså smink, hudvård, kläder. Ja. Och nu nämner ju ni produkter som konsumeras av kvinnor. Finns det motsvarande för herr? Jag tycker också kanske inte att män är alltid lika snabba med att ställa om i konsumtionen, utan det är ju mer kvinnor som kanske handlat second hand och liknande. Att jag tror att vi är mer känsliga för liksom någonting nytt, men jag tror att vi sakta men säkert även liksom börjar se män som uppskattar det mer kvalitativa och prisvärt kontra att det ska vara en snygg symbol på varje sak. Men när ni säger kvalitativt och prisvärt, alltså pratar ni då så här, faktiska material i kläderna? Eller jag tänker det, för att man kan väl gå tillbaka till en tid där vi pratade mycket om Shein och Temu, men det har blivit ganska ute. Det är ingenting du solserar med att du köper längre. Okej. Utan då har man istället insett att man kanske får köpa kvalitet till billigare pris, men att man får fundera en extra gång. Det är inte så att, som sagt, Shein är inte hett längre, ska jag säga. Nej, om vi nu pratar om stora så lyxkonglomeraten med faktiska då de old school modevarumärkena, är de de facto hotade nu? Jag tror att man kanske inte köper en liksom sminkpalett från ett märke längre, eller liksom, utan att det är mer att man tänker mer, är det här ett väskmärke som också gör sminkpaletter, då vill jag inte betala extra för det här lilla märket på paletten, utan då köper jag hellre något som har samma färg och formula men utan märket på. Det finns ju väldigt mycket videos på Instagram, TikTok och så vidare där man jämför den dyrare varianten med den billigare, eller man kommer med hela sminkningar som bara är baserade på billigare smink och som är lika bra som de dyrare. Det finns ju även märken som både äger de dyrare sorterna och de billigare. Så det finns ju företag som äger liksom hela bunten. Ja, det är ju jätteintressant. Men jag tycker också att
man har väl sett att H&M har varit inne på det här lite också, att de äger Sellpy. Men jag har pratat tidigare i ett annat program om deras kollektion inom träningskläder som heter Soft Move. Och alla vet ju att Lululemon var ju först med de här jättemjuka träningstightsen. Men nu har ju H&M lyckats hitta någon typ av teknik där de själva också gör dem. Och varför skulle du då betala 700 kronor mer för ett par träningstights med den här lilla loggan på, om du kan gå till H&M och få någonting som känns lika bra? Jag håller helt med dig. Men jag har ju uppfattat det som att liksom, varumärket, den där lilla loggan de facto har ett värde. Att man har varit villig att betala ett par hundralappar extra för att det säger någonting om mig som konsument. Men vad ni säger nu, det är att för unga, att man vill inte pröjsa så mycket extra. Ja. Så lite mer egentligen kostnadsmedvetenhet. Ja, men hur ska man ha råd? Med tanke på inflationen vi har sett och hur dyrt allting blivit. Hur ska människor ha råd med saker längre? Det går ju inte att bara spara ihop eller att ha sin lön för att köpa de här dyrare produkterna och unna sig. För att priserna har ju skenat. Det har du helt rätt i, Elin. Men då finns det bolag som säger, har du inte råd nu? Nej, men det är lugnt, lilla gumman, tar det på avbetalning eller på och det ränta. kanske är problemet att man kanske fortfarande tar det på avbetalning, men istället för att köpa ett par jättebra träningsbyxor eller jättesköna träningsbyxor, så köper jag träningsbyxor och en dupe på något annat och en till dupe. Så jag får 3 grejer för typ det jag skulle ha shoppat för en grej istället. Så att det kanske inte betyder att man shoppar mindre, utan man får fler produkter för samma pris. Det är det jag tänker är eventuellt ett problem. Att det är bra på så att man tar makten över sin konsumtion och inte köper onödigt dyra saker. Men det kan ju leda till att du helt enkelt konsumerar ännu mer och onödigt som du inte behöver. En tanke i allt det här som jag tror är avgörande är också det här med recensioner. 100%. Alltså, det är ju, jag är helt besatt av. Jag skulle aldrig köpa någonting som inte har väldigt bra recensioner eller som inte har recensioner överhuvudtaget. Jag skulle aldrig köpa ett klädesplagg eller ett smink eller hudvård. Behöver veta att det är bra innan jag köper det. Motfråga. Är det inte ganska vedertaget att många bolag, inte minst i alla fall de som erbjuder resetjänster och boende, fejkar konsumentrecensioner? Hur vet du? Jo, men hur vet du att du kan lita på dem? Man får gå in på många olika sajter. Det blir ju så här, man behöver ju göra ett grävjobb liksom. Ja. För minsta lilla. Men jo, men också så skulle jag säga att det är absolut grävjobb på liksom sök efter på internet. Men också jag använder ju typ TikTok och Instagram som sökfunktion. Där jag får upp någon som faktiskt typ testar att sminka halva ansiktet med den dyra produkten och halva ansiktet med den andra produkten och läser i kommentarerna vad är det folk har skrivit om produkten. Så ni får ett ansikte på avsändaren, recensenten. Ja. Vad intressant. Då förstår till och med jag lite mer om the dupe economy. Nu hoppas vi att ett gäng konsumentbolags-VD:er här lyssnar och lär. De måste ju hänga med, tycker jag. Det hade varit det kloka. En annan grej som jag undrar över. Shoppingpolisen. Ja. Qu'est-ce que c'est? Shoppingpolisen, det är ett fenomen. De pratar om money police, de pratar om budget police och vilka är shoppingpolis. Det är tjejer framförallt. Jag har faktiskt inte sett en enda kille lägga ut den här trenden, utan det är bara tjejer som är och shoppar med sin pojkvän. Och då är det så att man får inte köpa exakt det man vill för att man har med sig en polis som lägger sig i allting som du vill ta i och köpa. Vi kan titta lite på mitt flöde, hur det såg ut häromdagen. Okej. How it feels to shop. You're trying to shop but you have the budget police with you. Aha, följer efter lite som... Det är kanske de som tvingar tjejerna att köpa dupes istället. Så nu ser vi alltså damer som går och ser halvnöjda ut och har en snubbe som tittar över axeln. Ja, exakt. Men är jag supermossig som tycker att det här är lite så här att man sänker sig själv? Att, eftersom det är kvinnor, 100%. Jag undrade om de hänger med till golfbutiken. Ja, tjejerna. Jo, men också att ja, man men då tror jag att de så uppmuntrar. Ja, köp den här svindyra golfklubban. Men ytterst är det så här, jag predikar ju i tid och otid att om jag har mina egna stålar, jag får göra vad jag vill för dem. Och jag fördelar dem as I see fit och jag är inte beroende av en man.
Nej. Alltså jag kan förstå att Det är- det ser ju också lite så här kontrollerande ut att någon går bakom och ska så. Sen kan jag förstå att det väl liksom, det kanske är så att när man går där så förstår man, okej, det här kanske inte är bra. Och då Men det kan man hade lägga varit lite kul. Det hade varit lite kul, men kan lägga beslutet på min externa part, mitt externa samvete. Exakt. Det är ditt fel att jag inte köper det här. Ja, Du, bra. fast man vet om det själv, Så att man inte borde. Ja, så i magen så att det känns bra, men Ja. man kan vara lite flaky inför sig själv. Behålla sin lite whimsy självbild för att det var killen som... Typ så. Och alla de här trenderna är ju väldigt liksom lättsamma, tänker vi då. Alltså att det är lite lättsamt, man skämtar lite på sin egen bekostnad, lite på hans bekostnad. Men samtidigt så är det ju vedertaget, så att det är ju så här för ganska många tydligen. Så om jag som reklambyrå eller PR-byrå för en produkt vill nå någon, då ska ju jag anlita pojkvänner som säger go gumman, unna dig! Ja, exakt. Men det finns ju en till trend som är den här med att nej, men jag går tillbaka till butiken, min kille tyckte inte jag skulle köpa det här. Och då kommer de och visar bilder på, vill du ha så visar de nya bilder på andra killar. Här har du andra pojkvänner som skulle stötta ditt beslut. Ja! Okej. Så företagen hoppar på det här. Ja. De gör liksom Ja. kampanj. Men alltså företagen är ju snabba på att snappa upp. Alltså, så att, Förutsatt att de sitter ändå och liksom, det behövs ju, jag tycker att de mindre bolagen ofta är bättre på att snappa upp för att de är mer agila och kan agera, och det är liksom inte att det behövs tas genom hela marknadsföringsavdelningen som är på 100 pers, utan man kan agera fort, och jag tror att de större företagen måste förstå det också. Ja, rimligt. Jag kan bara tänka lite så här, jag undrar på en skala av liksom feminism främjande insatser, så vet jag inte om det här känns så himla progressivt att prata om den här mannen skulle tillåta dig att konsumera. Jag vet inte, men jag är gammaldags. Nej, jag tror du har helt rätt i det. Men ja, den är nog inte så djupt analyserad, den här trenden. Men det är väldigt intressant för mig att få höra det här av er, Visst helt är det. klart. Men jag tror ändå att jag kan säga till er tittare att jag sitter nog här med 2 shoppingpoliser. Om jag inte vem misstar är du i mig. din relation? Ja, men, jag sköter alla inköp hemma. Så att det är jag som håller hårt i pengarna. Ja. Så att nej, jag är absolut en shoppingpolis. Jag tycker det är roligare att lägga pengar på andra också. Ja. Så att min kille har liksom inte behövt köpa någonting till sig själv sen vi träffades typ. För att jag tycker det är så kul. Men själv är det inte så Får roligt. inga idéer. Hon är både polis och sugar mama. Ja, i det ett. var bra. Otroligt. Polis mot mig Grattis. själv och Ja, men gud, grattis till din kille. Du Ja, då Filippa, verkligen. vad är du? Nej, men jag är absolut inte shoppingpolis. Jag är shoppingtjuv då, eller vad det nu är. Vad shopping queen? Ja, Ja. shopping queen, Ja. en liten krona. Ja, exakt. Jag är ärligt ganska ointresserad av saker. Ja. Min fästman tycker mycket om inredning. Ja. Eh, Men då är du shoppingpolis. jag är shoppingpolis. Men vi ska inte tro att det spelar så mycket roll. Nej. Vad jag tycker. Men det är hans pengar, han kan göra. Exakt, men Så du- ytterst det är ja, hans exakt. pengar. Så att så här, Ja, you do you. alla får göra som Whatever de vill. floats. Jag använder min kille också som shoppingpolis, men det är mer tvärtom, mer uppmuntrande polis. Att så här, älskling, det här tycker jag ser trevligt ut. Liksom, vad tycker du? Kör. Ja. KBK. skriver KBK. jag då. Kör, Bra. bara kör. Det är bra. bra. Okej, men får jag ställa en fråga till er då? Ni är shoppingpoliser, men ni måste ha gjort bort er någon gång. Så att jag skulle vilja fråga dig, Elin, vad är ditt sämsta köp någonsin? Alltså jag känner inte att jag har något specifikt, men jag tänker att all den här överkonsumtionen som man gjorde i tidig vuxen ålder, där man helt plötsligt hade pengar och hade råd att göra vad man ville. Men till exempel, vad kunde det vara? Vad köpte du då? Massa kläder som man liksom aldrig använder, som ligger kvar i garderoben med prislappen på. Som du vet, det är inte kvalitet, allting är gjort i polyester. Det sitter inte bra. Och det var någon konstig färg eller mönster som du inte alls passade i. Eller tänkte, Som var hipp den veckan? Ja. Mm. Alltså det är Det är rätt så sämsta. mycket tusenlappar som går ner i det. Ja. Att man liksom mår dåligt. Men man får helt enkelt glömma och gå vidare och inse att man inte gör samma saker då.
Men då vill jag faktiskt säga att må vara att jag är en annan generation, men jag har upptäckt de här sajterna där du kan sälja i andra hand. Och jag tänker då att alternativkostnaden är ju hela beloppet av det du gav. Så att du kan ju faktiskt hellre sälja det för 200 spänn. Du får plats i garderoben, du får en vinflaska som du kan köpa och någon annan blir glad. För just den kanske fula färgen tycker någon annan att de är jättesnygga i. Absolut, nu är jag nästan inne på lite girl math här. Men faktiskt, fattar vad du det är en menar. intäkt. Och ytterst så kan man faktiskt alltid ge bort det till välgörande ändamål. Precis, Det kan man och då verkligen. mår man lite bra i magen. Du mår tycker lite jag. bättre. Så att liksom nettonyttan i världen är lite är någon slags. Men man Slutligen. bidrar ju till överkonsumtion. Ja, Men det är gör det- det ju. Nej, men du ska inte köpa... Nej, men Det du redan har köpt. Ja, men precis. det är det jag känner att jag har bidragit Du till har redan. bidragit, men du kan bidra till att den inte fortsätter ännu mer Nej. genom att sälja billigt till någon annan som då köper en begagnad vara. Ja. Fattar du? Jag kan göra ett Vad är fint. ditt sämsta köp, Magdalena? Mitt absolut sämsta köp är ungefär lite liknande situation som Elin. Så jag hade fått lön, nu ska jag unna mig. Och så var, vad hette hon? Stella McCartney var en grej vid millennieskiftet. Ja. Och då köper jag mig en vit yllekappa i Stockholm. En vit, lång märkesyllekappa som är vit ungefär en användning. Men den var snygg! Den var nej men alltså vitt, är det behändigt? Nej, det är ju inte toppen alltså. Nej, så det var pengar i sjön, skäms, kommer allt, man lär sig den hårda vägen. Jag lär sig den hårda vägen. Hörrni, ett sista fenomen som jag har hört och inte förstår någonting av. How much is too much? Ja. Vad betyder det? How much is too much? Det är en annan trend som handlar om konsumtion på framförallt TikTok men även på Instagram. Den handlar om att man går 2 stycken, mamma-dotter kan det vara, eller kompis, i en, oftast så är det en klädbutik. Och så håller man upp ett plagg så här. Nu håller jag upp min diskokula här och så säger jag liksom, Elin, how much is too much? 150 kronor. Då säger Elin att om den här kostar mer än 150 kronor, då får jag inte köpa den, för den är inte värd mer än 150 kronor. Och då Elin sätter liksom ett bottenvärde. Exakt. Och då kollar jag på den. Okej, den kostade visst 250 kronor. Då blir det ingen. Då ställer jag tillbaka den. Så det är så trenden fungerar. Hänger du med, Magdalena? Så om du har med dig en kompis som är jättelikvid och älskar att shoppa, då kommer ju hon säga, gud, ja men alltså om det kostar under 1000 spänn, då är det jättebra köp. Exakt. Och då kommer du kunna köpa allt. Exakt. Men så. om du har med dig mig så kommer jag säga den, exakt, om du med, det där 70 spänn max. Då får du inte köpa den. Nej, exakt. Och vad är poängen? Poängen är väl att typ så här, att man inte ska vara extrem åt något håll, utan att man ska tänka så här, ja men hur mycket skulle jag egentligen vilja ge för den här innan du tittar på prislappen? Och om du tänker så här, ja men den här tröjan skulle jag kunna tänka mig att ge 500 för och sen kostar den 1000, då är det ju faktiskt 50% mer än vad jag hade tänkt mig från början. Och då är det någon girl math med att om man ser prislappen först så börjar man direkt tänka på, ja, är den värd? Då har man liksom fått summan först att förhålla sig till. Nu ska man sätta summan själv innan man tittar på prislappen. Det är ju lite som liksom auktionsteori, bestäm dig för priset du vill lägga först och sen så att du inte dras med i det psykologiska sen. Du avgör lite rationellt innan, vad tycker jag att det här är värt? Ja. Och sen får någon annan liksom legitimera det eller inte. Ja. Det som jag tänker spontant med den här trenden, precis som den här polisen, det är ju att man på något sätt externaliserar sitt eget beslut. Förstår ni? I båda fallen så är man inte så här, jag vet vem jag är, det här är min plånbok, det här är min budget, det här är vad jag prioriterar. Utan det är lite så här löst i kanterna. Absolut. Jag måste stöta och blöta med en pojkvän eller med en kompis, eller? Ja. Jo, det har du säkert rätt. Ja, men är det någon slags, är det vedertaget att man shoppar med andra? Är det en social aktivitet? alltså jag gör aldrig det. Du gör aldrig det, men alltså jag tänker liksom så här, ja men vi pratade nyss om sämsta köp. Jag har nog så dålig självinsikt att jag är jättenöjd med alla mina onödiga köp. Jag åkte med mina kompisar när jag var yngre och hade som aktivitet att åka till A6 som det hette, där jag är uppvuxen i Jönköping. Det var liksom våra Mall of Scandinavia. Fast mycket mindre. Och där liksom tog man bussen till och så gick man och shoppade.
och hittade något litet läppglans kanske, eller vad man nu köpte på den tiden. Ja. Så jag skulle ändå säga att så här, jag kan nog absolut shoppa med andra. Jo, men det här är ju ett steg längre, att man dessutom dokumenterar det för omvärlden. Ja. Jag tror jag tänker så här, det är en rolig grej liksom, som en trend. Jag tänker också att man skulle kunna se det som att man på något sätt utövar makt över sitt eget konsumentbeteende. Att man inser att saker liksom är värt ett visst pris och att man inte liksom ska lägga onödiga pengar som man inte tycker är värda. Även om man har en part som hjälper en med det, så gör man ju det. Alltså för att det är en rolig grej, men också att jag gissar på att man fattar. Liksom, att och sen så det kanske inte jag har sagt tillräckligt tydligt, men man växlar ju också. Så att jag frågar ju först Elin då, how much is too much? Och sen i nästa klipp, alltså i samma klipp men i nästa tagning, så frågar Elin mig how much is too much på något som hon vill köpa. Så att man gör det här, man bollar liksom detta mellan varandra. Okay. Och man ska inte, i de här videorna tycker jag i alla fall inte att det ofta är så att man bara ja och liksom nej, det är ofta att man får hänga tillbaka ändå. Ja, att det är oftare sakerna inte är värda det som man säger, eller tänkte. Snarare jag in mig själv. Men, Så finns det något råd här att ge till föräldrar? Eller så här, vad ska man tänka? Man kan väl bara införa how much is too much när man är och shoppar med sitt barn, och sen så får man sätta en jättehög summa. Eller nej, en jättelåg låg summa varje gång. Och bara så, den är inte värd. Kan det här gälla typ lördagsgodis också? Alltså jag såg en person som gav då sin son typ 10 kronor, någonting sånt, fysiska. Ja. Och så gick han runt i en mataffär och sa, nu får du handla för de här pengarna och du får välja precis vad du vill, men det är det här som ska räcka. Och den här killen gick och tog en apelsin, ett äpple typ och lite sådana saker. Och sen så hjälpte sin son, nej men jag har inte råd att köpa den här grejen för att jag köpt allt det här andra. Ja, men då får jag lägga tillbaka någonting för att ha råd. Och jag tyckte det var så otroligt bra. intuitivt. Det är det bästa jag har hört. Ja? Alltså det här sammanfattar ju exakt problemet med att vi lever i ett kontantlöst samhälle. Ja. Att det är bara att blippa kortet. Ja, men du kan bli och du får ingen uppfattning om hur mycket som går åt. Medan om du som att begränsad resurs som är visuellt begränsad, den blir så mycket lättare. Den här how much too much grejen då. Det är som en digital, visuell, flummig variant. Ja, jag tänker att jag har ju förberett lite här. Så att jag tänker att de 2 shoppingpoliserna ska få köra how much is too much här nu. Och då har jag tagit ett lite... Det finns ju väldigt många olika tjänster och kedjor och så vidare. Men jag har tagit ett litet snittpris. Så det är det som jag kommer svara på. Jag tycker det är så himla kul. Nu ska vi applicera. Så nu ska ni... Kul. Ja. Nummer 1. En streamingprenumeration, månadskostnad. Av tjänster. Ja, exakt. Typ en musiktjänst kanske. Jag tycker min smärtgräns är 50 kronor. I månaden. Elin? Jag tänker 150 i månaden. 150. Då blir Magdalena utan och Elin får den för att den jag har hittat här, den kostar 129 kronor i månaden. Okej. En to-go-kaffe. 0, jag dricker inte kaffe. Nej, jag älskar kaffe, men så här, nej, jag lägger inte pengar på det. Nej, 0. Det blir det ingen för er. Den kostar ingen 40 kaffe kronor. Ute. Herregud. Det är för mycket pengar. Okej, en förlovningsring. Det här är tagit ett snitt då i Sverige. Men ni ska inte gissa på vad det kostar, utan vad går gränsen? 5 siffror, mitt i 5 siffror. Mitt i 5 siffror. 50. Jag hade också sagt 50. Okej, då får ni båda en. 25 000 är genomsnittet. Yes! Bra, ni båda är förlovade. Ni har fått den redan. Toppen. Man kanske inte behöver köpa den själv heller. Så att det kan vara bra. Det är jättelätt. Den är lätt. Okej, vi har 2 kvar. Manikyr och pedikyr. Nu har jag utgått från min egen månadskostnad. Så nu outar jag mig här på just manikyr och pedikyr då. 0. 1000 lapp i månaden.
Det är 1000 i månaden. Jättebra. Jag och Magdalena får pedikyr, men inte du, Elin, tyvärr. Nej, och då vill jag tillägga att i pedikyren ingår också en sån här stol som liksom med lite massage. och en anständig kaffe som du inte har spenderat 40 kronor i takeaway för. Men jag spenderar ju också, jag klipper mitt eget hår. Alltså jag har så mycket hår att det syns ju inte, det blir ju ingen skillnad tycker jag. Nej. Tycker inte heller Mikaela som sminkar oss. Nej. Så att jag har fått det sanktionerat. Och då är det 0 liksom på det också. Otroligt. Whatever floats. Ja, men alltså pengar som du kan lägga på svindyra fotbollsstreamingtjänster istället. Men också på tal om liksom den här nya generationen som är medvetna. Alltså det här med att gör hemma och gör själv tycker jag blivit också väldigt mycket liksom att färga ögonbrynen, färga fransar, göra Manikyr. naglar hemma. Just men jag, precis som ni säger liksom att så här, men de här tjänsterna väljer vi och de här väljer vi bort. Det här är en tjänst som jag i liksom första taget inte vill välja bort. Jag älskar att få naglarna gjorda av någon annan. Jag bara försöker tänka ur en näringsidkarperspektivet. Vad finns det för affärsmöjligheter? Som att så här, vissa vill ha naglarna gjorda. Sen så är det ju vissa som säljer så här att det finns tjejer som inte kanske vill lägga de pengarna, men man gillar att ha lite olika färger och så här. Så man kan klistra på. Det finns folk som kan klippa sitt eget hår. Det finns ju såna här... man kan stoppa in sina fötter och göra fotbad hemma. En ful mackapär. Men så att det finns både en slösa tendens där ute på okynnes, men så finns det också en rationell del som men jag vill ha det fint, men jag kan göra det själv och för lite mindre pengar. Så det gäller att hitta liksom sin konsumentgrupp. Ja, precis. Och där att de hänger med snabbt. För det är ju mycket trender som går snabbt och det gäller att fånga upp dem innan någon annan gör det. Min takeaway so far är ju om till alla börs-vd:ar egentligen, det är att prata med era ungdomar och kanske konsumera TikTok och Instagram lite mer, för att det finns nog rätt mycket att lära. Ja, där. Och tvärtom, alla som konsumerar mycket Instagram och TikTok sitter på mer makt än man tror. Jag är väldigt nyfiken på hur eventuella nya konsumtionsmönster kommer liksom drabba eller påverka många vi har ju flera svenska börsbolag, och hur de kommer påverkas och vad man behöver göra för att helt enkelt inte påverkas. Ja. Eller för att gynnas utav det. Ja. Och jag tänker så här, om det finns ett enda ställe på jorden där man kan få reda på det, så är det i fredagsspecialen av Fråga Magda, eller snarare Magda frågar ungdomarna. Och jag hoppas och tror, Elin, att du vill komma tillbaka, att vi gör det här igen. För jag tycker det här var väldigt, väldigt roligt och lärorikt. Jättekul. Och hoppas att du som tittar också har fått med dig lite nya tankar, både om konsumentbeteende men också om hur kan jag göra affär på det här. Så jobbar vi jobbar brett. Trevlig helg, skål, tack snälla trevlig för idag. Helg, skål, skål Elin. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.